slår, nu är det dags. Albert försvinner strax. Bästa boaty för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin vår värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder, evig som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder, evig som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Sauna. Ja, just ja. Häll på vatten och med rongo. Tick, tick, tack, hur länge orkar du? 90 grader, vi är nästan där. Perkele, är vad på värma jär. Svejt till lakan. Ja. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder, är vi som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara bastu, bara vi ska vara bastu, ångorna på, släpp all stress idag. Bastubröder, är vi som glöder, 100 grader nöja. Bara bastu, hejta på så säg din bara yr. Bara bastu, jo. Sauna. Let's go! Your spirit is fallen to the abyss. Klockan slår, nu är det dags. Albert Schindberg försvinner strax. Bästa boaty för kropp och själ. 4 väggar i träpanel. Vedin vår värme lika bra som tango med Arja Saijonmaa.